Vad är detta nu? Och hon tittar. Vem är det här? Va? Jag bara kom in i överraskningen. Ja. Jag står här nu, alldeles nyss satt i soffan. Vad är det som har hänt? Det var väl ingen tråkig överraskning? Nej, det var grym överraskning. Lara Croft från Tomb Raider. Verkligen coolt.